Men vi ska börja med att titta på ett reportage som vår Lalle Modiga har gjort. Hur dramatiskt kan det egentligen bli när man ringmärker ugglor? Det kan man ju undra. Han har bett sig i alla fall upp till Dalarna för att göra just det. Välkomna till Dalarna. Jag står här på en skogsväg utanför Malung. Och här i skogen ska vi idag gå ut och spana på ugglor. Och ornitologerna Per Liv, Mats Forslund och Börje Dahlén förbereder just nu dagens lilla expedition. Och har vi tur så kommer vi också att kunna ringmärka uggleungarna. Och det är lappuggla det gäller idag. Och jag har fått direktiv här att ta på mig lite säkerhetsutrustning. Jag har både hjälm och en skabbig gammal jacka som jag inte är rädd om, som jag tog med mig för att märka uggleungar. Det är inte helt riskfritt. Då knallar vi iväg mot ugglorna. Nu börjar vi närma oss bot också. Ja, var är det någonstans? Jag är på stubben här i bortsidan av kanten, hyggeskanten. Jag ser en extra trästam där uppe. Ja, men det är en hork som har byggts på. Vet du att det finns ungar i, den där horken? Förhoppningsvis har vi ungar i den. Vi ser ingen uggla nu. Förmodligen så är de ute och jagar. Men när vi börjar närma oss bot så brukar honan dyka upp och hålla ett vakande öga över oss. Ska vi gå? Vi går. Med tanke på man har fått höra nu om ugglornas vassa klor så är det dags att ta på sig lite rejälare doningar här. Så på med hjälmen också. Spännande. Nu sitter den här i siluett en bra bit upp i en gran här. Oj, hur stora är de? Ja, en dryg halv meter. Spanar den på oss här? Nu har den full koll. Jag hoppas att den inte går till anfall. Än så länge är det lugnt. Än så länge är det lugnt. Ja. Okej. Nu har vi satt på dig en liten kamera också så att ifall vi inte ser någonting så får du spela in. Jajamän. Ja, du ska ta ner dem nu då. Ja, nu går vi och kollar läget här. Se hur många är med i boet. Jajamän. Spännande. Ja. Då skulle vi hålla lite utkik här också efter en eventuellt en försvarande hona då. Hur ser det ut? Det ser väldigt bra ut. Hur många är de? Åtminstone två. Hur många har sett lappuggleungar i verkligheten egentligen? Inte jag i alla fall. De knäpper väldigt mycket nu. Honan varnar där borta nu. Vågar vi titta ner i påsen? Ja. Har du sett va? Oj. Mår de bra? Ja, de mår väldigt bra ser det verkar det som. Den ena verkar i alla fall tillräckligt stor för ringmärkning. Mm. Får se hur den andra de ser ut. De måste ha en viss storlek alltså. Ja, annars så ramlar ringen av. Ja. Börjar tro att eventuellt så sitter honan här. Ja, det var en fin unge. Kan ju du visa ringen och vad det står på den. 92A1915-1 blir numret på den här. En verklig trollunge att se det här. Mm. Men det var bara två ungar i boet. Var det en besvikelse? Ja, det brukar vara två till tre ungar är det vanligaste hos oss. Det kan ju vara så att ibland kan de till och med få fem ungar. Men det är lite mer extrema fall där det är väldigt gott om sork och så. Mm.
Mats, medan de jobbar färdigt med sin ringmärkning måste jag fråga dig. Lappugglan, den är inte hotad då? Jag menar, du arbetar ju mot illegal handel med djur och växter, men lappugglan har klarat sig. Den har klarat sig. Den var ju ovanlig för 10, 15, 20 år sedan här, men har ökat sakta med säkert. Men sen tidigare så var det ju då att man sköt lappugglor och stoppade upp dem. Så det var det stora problemet. Nu är det ett mindre problem idag med ny lagstiftning. Mm. Men det är ändå så att vi inte riktigt ska berätta var vi är någonstans för att de här ska få vara i fred nu. Absolut, de ska få vara i fred här. Nu kommer lillebrorsan. Då så, tillbaka med ungarna. Vi får hoppas att de växer och blir vuxna lappugglor. Jagar sork själva en vacker dag. Nu kommer det ugglor. Nu kommer någon här. Ser ni den? Nej, men jag hör den. Knäpper aldrig. Ja, jag hör också här. Vi sitter alldeles intill. Nu kommer hon. Nej, hon sätter sig alldeles nära här. Där ser du den. Ja, det här var ju fantastiskt att få uppleva det här. Än så länge har den ju inte kommit för nära. Nu vill den att vi ger oss härifrån. Ja. Ja, då kom honan till slut här. Försökte skrämma bort oss, men hon anföll i alla fall inte. Det var en mäktig syn att få se den. Jag tror det är dags att vi ger oss iväg härifrån. Ja, nu har vi gjort vårt jobb. Ja, och det har gått bra. Ja. Ja. Ungarna är ringmärkta och alla är nöjda och glada. Och hjälmarna kommer aldrig till användning. Inte än. Vi ger oss iväg härifrån nu. Ja, det gör vi. Nu är vi klara. Vad kul. Ja. Vad bra att det gick bra allting. Ja då. Lappugglan, nu ger vi oss iväg härifrån. Härligt att vara ute i naturen i alla fall. Alla har ju det där jobbet som egentligen vi skulle vilja ha, eller hur? Vi är åtminstone utomhus här. Ja.